Hipp hipp! Hurra! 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 RK! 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 Heja RK! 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 Ja, RK TV då tillbaka med för dagens skadade Pontus Samman. Jag tänkte lyssna lite med Pontus Samman, nummer 8 i Raspo, om hur han ser på förra säsongen och vad han tror om möjligheterna inför säsongen 2013. Om vi börjar med säsongen 2012, vad gick snett? Ja, det var dåligt från början till slut kan man säga. Vi hade en trupp ungefär 40 pers, men även var vi var bara 10 pers på träningarna. Och på matchen så hade vi ingen startuppställning som var likadan, tror jag. Och ja, vi var inte tillräckligt bra tränade. Vi slog rekord i utvisningsligan och i varningsligan, tror jag. I hela Raspos historia, så att det var inte så bra. Men vi hade även några stunder som vi spelade bra fotboll också, så det ska vi ta med oss. Kan man zooma? Nice! Vi har alltså fått straff efter att Petsson har blivit nerriven bakifrån i straffområdet. Ställningen är 2-2. Raspo spelar pistolet, så de skulle behöva ett mål fint. Det är... Vem fan är det? Det är Björn Olofsson, legenden, som kliver fram. Torkar sig i pannan och stänker dit han. Hur jävla snyggt som helst! Ja, inför säsongen 2013 då. Två nya tränare i form av Jan Janne Stenberg och Fredrik Fredan Lindroth. Hur ser du på den saken? Jo, men de är ju bekanta sedan förr. De tränade oss i ungdomsåren där, 1989-tiden. Så jag ser bara positivt på den frågan. De kör hårt med oss och det känns bra. Kanske kan bli lite bättre tränade i år, hela truppen. Så det är bara positivt. Hur ser du på truppen i helhet då? Förlorat några spelare och ganska många namn diskuteras att komma in. Jo, men det känns helt okej. Okay. Vi tappade Henke Karlsson där, vår spelmotor som var borta ganska mycket förra året. Så nu ska han byta till UF. Men på den truppen vi har så känns det bra. Hoppas vi kanske någon till. Det känns bra. Vad tror du blir den stora skillnaden från förra säsongen till denna säsong? Skillnaden blir nog pondusen i hela truppen. Och vi kommer nog bli rätt tränade. Och spela vårat spel lite mer. Inte bara sjunga och hoppas på att det ska gå att lösa sig liksom. Om du får välja ett fyspass i Årstaskolan eller ett träningspass med boll in i halv 2000? Jag måste nog svara ett fyspass på den frågan. Ett fyspass har du? Ja, i alla fall som det ser ut nu, tycker jag. Du känner att det behövs? Det är det som är viktigast nu, tycker jag. Sen får man känna lite på boll, som idag, vissa tillfällen. Mattias Stenberg, om jag säger säsong 2012, vad säger du då? Fiasko. Kort och gott ett fiasko. Ja, dålig träningsnärvaro. Låg insändning överlag. Nej, förlåt. Ja, det finns inte mycket att säga egentligen. Det är en jävla skitsäsong. Klarar oss kvar. Det är det positiva som jag gör. För jävla dålig. Från oss allihopa, tror jag.
Vi kan bra mycket mer bättre. 2012? Ja. Det var allt ifrån bra till dåligt kan man säga. Det fanns väl egentligen inte så mycket, behöver klara oss kvar. 2012, vad säger du då? Etta. Säsong 2012 var förra året. Ja, etta. Vad tycker du om förra året? Förra året var det inte etta. Jo. Var det? Ja. Men för det lag istället då? Nej, det var inte så jävla. Kast skulle jag säga. Helt är du då? Säsong... Tokigt taggad. Äckligt taggad. Säsong 2012 var förra säsongen. Du märker att jag är bak. Vad säger jag säsong 2012? Förra säsongen. Ja. Det var inte riktigt vad jag hade förväntat mig. Jag är kung över ängarna. Springer utan keps och skor. Dansar och tar ut svängarna. Ropar glatt åt mina kor. Säsong 2013 då, vad säger du då? Jävligt mycket bättre! Tack! Det är otroligt intressant med det här laget vi har bakom oss här. Och tränarna får en jävla fart på det här. Vi har en ledning som tror på det här. Och det ser mycket bra ut med spelartruppen, bred och bred trupp. Tack! Ja. Vad tror du då? Jag säger att topp 3. Topp 3. Tack! Tidsspel! Tack! Som är då? Då är man ju ytterligt 3000 gånger mer procent är taggad. Well, bless my soul, but what's wrong with me? I'm itching like a man on a fuzzy tree. My friends say I'm acting wild as a bug. I'm in love, I'm all shook up. Ooh, ooh, yeah, yeah, yeah. Well, my hands are shaky and my knees are weak. I can't seem to stand on my own two feet. Who do you think of when you have such luck? I'm in love, I'm all shook up. Ooh, ooh, yeah, yeah, yeah. Well, please don't ask me what's on my mind. I'm a little mixed up, gonna feel fine when I'm near the girl that I love best. My heart beats. Sten börjar drömläge. Nej, han fuskar! Nej, jag har för fan! Nej! Nej, jag...